Åh, vad är det du smakar på? Jag smakar på ägg och ost för att säkerställa att det smakar tillräckligt mycket ost. Aha, Maria doppar auberginskivorna i parmesan och äggblandningen och steker dem. Och sen gör hon likadant med kalven. Upp med tomatsåsen som stått på spisen hela dagen. Och sen på med kalv till alla utom Veronica som får aubergine. Och så sist, spenat och rucola. Nu är det klart. Till varmrätt blir det piccata milanese på kalv eller aubergine med spenat och rucola. Smaklig måltid. Mm. Tack. Jag tror det skulle vara mer än vanlig panering. Mm. Nej, det... Hoppsan! Just det. Jag lyckades göra utan mjöl, för jag glömde att vända det mjölet. Mjöltallrik som jag inte använde. Jag hade liksom en mjöltallrik. Och proffserna använder inte mjöl. Nu var du framme och hade synpunkter på matlagningen igen. Det var inte för att klaga verkligen som jag... Så jag tänkte att hon kanske ville ha det så där då. Och att det skulle vara så. Jag undrade, varför blev det så här då? Hur var det där då? Jag tyckte framförallt spenaten och kalven där var jättegott att blanda ihop och smält ihop. Thomas, vad tyckte du om käket? Alltså helheten var så god, tycker jag. Jättegod. Och hur var det vegetariska alternativet? De här auberginen som jag fick, det var jättegott. Och jag fattar inte varför jag inte har gjort såna förut. Det var ju superenkelt. Du, Karen! Kören, min kör. Jag har varit med där i 6 år. Oerhört härligt. Sjunga är speciellt. Det är så frigörande för kroppen. Mm. Jag läste också att man ändrar liksom hela hjärtrytmen. Alla får in samma hjärtrytm till och med. Alltså, det är ju otroligt läckert. Alltså, vilket samspel egentligen. Det är fantastiskt. Mm. Men det är inte alltid bra för politiker att sjunga, frågar Birgit Friggebo.